Twist. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear random kommentarer. För du fyller faktiskt år. Jajamän, random kommentarer fyller ett år idag. Hipp hipp hurra. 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 Vad bra. Vad är mer passande än att lägga upp en random kommentarer på samma dag som random kommentarer startades? Och för er som fortfarande är tröga och inte vet hur random kommentarer fungerar, så är det så att jag tar random videos och väljer utvalda kommentarer från de random videosarna. Random kommentarer. Nu kör vi. Den första random videon för idag heter åh nej, inte igen, golfing over it, avsnitt nummer 1. 10.34. Var det där menat att vara ett golfskämt? Ah, jag ska se om det var det. Troligtvis inte, för så smart är inte jag på att göra skämt. Det finns så många hål i den här storyn. Det var lite kul faktiskt. Okej, okay, jag säger så här. Det där var med flit. Jag hade tänkt ut det. Det finns många hål i storyn. För att det finns hål på en golfbana som man ska liksom träffa. Varför spelar du spel när du blir arg? Ja du, Elo. Det handlar inte om att man blir arg i spelet. Det handlar om att du har ett hinder framför dig. Det är svårt att ta sig över hindret. Du kommer bli arg. Du kommer bli förbannad. Du kommer vilja avinstallera spelet och hela din dator. Men sen, när du väl kommer över det där hindret, när du har klarat utmaningen, så inser du att du har slösat 12 timmar av ditt liv på det här skitspelet. Ja, så är det inte så mycket mer med det. Jag vill gärna inte ha några fler sådana videor. Bli inte arga på mig. Jag tycker bara att det är lite jobbigt att se Martin Boom misslyckas hela tiden. Välkommen till min kanal, Ropa Dopa. I varje video misslyckas. Jag är ett stort misslyckande. Så det kan bli svårt att kolla på min kanal och inte bara se ett stort misslyckande. Jag vill se på porrvideo. Okej, okay. Bra, då vet vi, Isabel. Och med den kommentaren så går vi vidare till nästa video. Nästa video som vi ska kolla kommentarerna på är Steams sämsta spel, avsnitt nummer 2. 139 000 visningar på den. Då ska vi se vad ni är för, va? Då ska vi se vad ni har lagt för, va? Då ska vi se vad ni har skrivit för kommentarer på den videon. Du och Jon Henrik Fjällgren skulle ju kunna sjunga tillsammans. Ja, hallå, Jon Henrik Fjällgren. I'm calling you up, you wanna sing a song with me? Okej! Okay. Steams sämsta skräckspel är Nana in the Dark, men det är kul att kolla på och spela för alla cutscenes är så otroligt roliga. Dialogerna är översatta från koreanska till engelska via Google Translate. Snälla spela det här spelet, slutet på Nana in the Dark kommer få dig att skratta. Okej, okay, om du går igenom tredje huset. Men snälla spelare, det är så dåligt att det blir bra. Då kanske vi ska testa att spela det. Nana in the Dark, jag har aldrig hört talas om det här spelet. You have me intrigued. Det kan vara någonting som jag testar att spela. Det låter ju kul att de har översatt via Google Translate. Det kan ju bara bli dåligt. 901, var det bara jag som för en sekund trodde att han hade ett gevär? What is what? Jävlar, nu ska vi snipera de där jävlarna. Ja. Ja, just det. Ja, det där är en green screen med någon som drar fram ett vapen i typ COD eller någonting. Och så bara la jag på det och det ser faktiskt ganska bra ut. Ser ut som att ta fram vapnet. Boomerangs och med allt. Där har vi campet. Nu jävlar, nu ska vi snipera de där jävlarna. Det var rätt snyggt redigerat. Fan, jag är rätt duktig. Klapp på axlarna. Du spelar ett spel i fan hala videon. Fuck dig, Martin Booma. All right. Det är så jävla mycket hat på min kanal. Hat som jag bara tar åt mig och sätter mig i det här hörnet här och gråter. Så, aj, fan. Så här sitter jag och gråter. Buhu, buhu. Och nej, någon skrev till mig på internet att jag inte var så himla rolig. Buhu, buhu. Och med den kommentaren ska vi vidare till nästa video.
Nästa video heter Blir vän med en delfin. 100 Baby Challenge The Sims 4 med Anna, avsnitt nummer 11. Och ja, vi kommer komma tillbaka med 100 Baby Challenge någon gång. Men jag tänker inte säga när, för jag vet inte. Men någon gång kommer 100 Baby Challenge tillbaka, så jag ser era kommentarer. Please stop asking, it will come back when it come back. Helvete, fan, jävlar vad rolig video. Tack så mycket Saga, det värmer att du tycker. Helvete, jävlar vad rolig video. Man kan bli gravid med limanen. Man kan bli gravid med limanen. Vänta, jag måste försöka förstå vad fasen det är som ska stå här. Man kan bli gravid med limanen. Limanen. Man kan bli gravid med liemannen. Är det där det ska stå här? Oj, det lär... Det fattar verkligen inte jag först när jag läste den här. Man kan bli gravid med liemannen. Okej, bra. Då vet jag det. Det vill jag inte. Men tack ändå för tipset, Ebba. Kan ni göra 100 Baby Challenge i verkligheten? 100 Baby Challenge i verkligheten. Men det hade betytt... Vänta lite här nu. För i 100 Baby Challenge, då får mamman till alla barn inte ha barn med samma pappa. För det måste bli nya pappor hela tiden. Och jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Om att Anna skulle gå ut och hitta nya papper. Jag får tänka lite på den där om vi ska göra så. Vi kör Simon säger. Tryck på läs mer. Du förlorade. Oh. För att Simon skulle ha sagt. Simon säger tryck på läs mer. Ha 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 ha. Nästa video. Nästa video heter Spooky's House of Jumpscares, rum 0 till 100. Det här är en riktigt, riktigt, riktigt gammal video nu, för den är från 2015. Ska vi se vad det är för kommentarer på den. Jag förväntar mig inte så många. 69 stycken. Nice. Och här kan vi se att jag har likat min egna video, så då tar vi bort den och kolla på den här pojken här. Ja, jag är från 2019, du ser jätteung ut. Amen, det var för att jag var väldigt ung då. För då var jag bara 20 år gammal. Jag kanske inte ens var 20, jag tror jag var 19 år gammal. Liten, liten plutt. Jävlar vad ung du var här. Jag menar, det... Ja, det är så tiden fungerar. För 5 år sedan, då var jag yngre än vad jag är nu. Vid 8.37. Jumpscare. Vågar jag kolla på det här? Och då menar jag inte vågar jag kolla på det här för att det är en jumpscare, utan vågar jag kolla på det här för att det är jag 2015 och jag vet inte hur jag beter mig. Hallå. Alltså jag blev inte rädd för varenda, alltså det, jag blev ja, jag och Martin Bum 2015, jag blev också rädd där. Jag blev det är så jävla plötsligt bara. Det är inte läskigt, men höga ljud och snabba saker som händer på skärmen. Det blir man rädd av. Det är väl en naturlig fight or flight reaktion, eller? Man sitter ju och skrattar skiten ur sig. Åh, fy fan vad äckligt. Och med den kommentaren så går vi vidare till nästa video. Och nästa video är då Martin Boom är tillbaka. Vilken twist. Och vilken twist att det är det förra random kommentarer-avsnittet som blir det som vi ska ta random kommentarer ifrån idag. Men vi har ju börjat med det nu, att vi kollar på kommentarer från tidigare random kommentarer-avsnitt. För att, ja, det är kul. 8.21, mitt mål är att synas som ett easter egg i varje video från denna serien. Syns din kommentar där, Twix, det här måste jag se. Titta, look! Om den här grejen bara kan försvinna, but it won't. Men här nere har vi tweaks. It's that time of the month again. Se där, man kan hamna med i random kommentarer trots att det inte är den kommentaren som jag läser. Martin Boom. Bli taggade för Garry's Mod Scary Maps. Jag. Bli taggad för Garry's Mod Scary Maps 2020. Jag har nyheter. Vi har påbörjat produktionen av Scary Maps 2020, Garry's Mod Scary Map 2020. It is coming, it is happening. Vi har inte börjat spela in än, men allt annat är på gång. Vi har spel installerade, vi har hittat banor vi kan köra. Nu ska vi bara hitta en tid när vi alla kan spela tillsammans och ha det roligt. Och så, ja, Scary Map 2020 kommer hända. Twist. Väldigt snart.
Vänta, satte jag igång videon nu? Det var inte meningen. Jag får ont i huvudet av din engelska. Inte så intressant att kolla på. Nej! Jag har brutit förbannelsen. Om inte så intressant att kolla på. Jag är nu intressant att kolla på tills jag säger något annat. Så man får... Fy! Man kan hamna i fängelse om man skriver sådana kommentarer nu. Bara så ni vet det. Man måste skriva att Mattium är intressant att kolla på. För det är inte så intressant att kolla på. Det är inte så kul längre. För sådana kommentarer får mig att sätta mig här i hörnet och gråta. Buhu! Buhu! Någon på YouTube sa att jag var inte så intressant att kolla på. Buhu! Buhu! Varför är 90% av kommentarerna timestamps? Läs mer. 10:46. Okej, vad är din timestamp då, Javine? Det är kul med timestamps. Det är kul att se vilka stunder i videon som ni tyckte var roliga. Så kan man klicka tillbaka och bara, ja, det var kul. Nu ska vi se vad 10:46 är. I got pranked. It was the end of the video. Hej, jag heter Bengt. Och jag jobbar på en knappfabrik. Jag har en fru, men inga barn. Och sen så kommer jag inte ihåg hur låten går. Hej, jag heter Bengt. Och jag jobbar på en knappfabrik med en fru, men inga barn. Och jag saknar The Forest. Jag saknar också The Forest. Men vet du vad? Det finns ingen Forest kvar. För han, den där Stamsite, högg ner hela jävla skogen. Så vi kan inte spela The Forest igen. För det finns ingen skog där. Och om det inte finns någon Forest i The Forest, då är det ju bara det. Så den ni vill att vi ska spela, då är det. Och det är inte så kul. Och det var tyvärr all tid som vi hade för random kommentarer idag. Om du gillar random kommentarer och vill se mer, så gilla gärna videon. Prenumerera om du inte har gjort det, så hörs vi i nästa. Ha det bra. Hej då.